Vi på Aftonbladet får ofta frågor om varför vi publicerar som vi gör. Jag heter Martin Schori och är ställföreträdande ansvarig utgivare och jag ska svara på några av de frågorna som vi får. Varför publicerar Aftonbladet namn och bild? Ja, vi gör det ganska sällan för det är en stor tidning och det kan orsaka stor skada att gå ut med namn och bild på personer. Både för dem själva eller för deras familj till exempel. Men när det handlar om människor som begår väldigt allvarliga brott, då har allmänheten rätt att veta vilka de är. Ibland skriver vi även om makthavare och offentliga personer och då sänks ribban för namnpublicering. Vi brukar tala om ett allmänintresse och det är inte samma sak som att man är nyfiken utan det ska vara uppgifter som allmänheten i ett demokratiskt samhälle bör eller har rätt att känna till. Kan Aftonbladet dömas för förtal? Ja, det kan vi, men tidningar med ansvarig utgivare har ett starkt skydd i grundlagen. Det är för att vi ska kunna granska makthavare utan att riskera polisanmälningar. Istället har vi ett medieetiskt system med en medieombudsman dit folk som anser sig vara förtalade eller utpekade på felaktigt sätt kan vända sig till och anmäla oss. Har Aftonbladet åsikter eller är vi opartiska? Ja, på Aftonbladet så separerar vi nyheter och åsikter. Nyhetsredaktionen har ingen politisk agenda. Vi arbetar för våra läsare och gör en nyhetsvärdering. Sen har Aftonbladet också en ledarredaktion och en kulturredaktion. Och de driver opinion och uttrycker åsikter i en massa olika frågor. Men de styrs av egna chefer och har inget inflytande alls över nyhetsjournalistiken. Vad händer om Aftonbladet har fel? Ja, det enkla svaret är att då rättar vi. Men personer som anser att vi har skadat dem kan anmäla oss till medieombudsmannen som granskar oss medier. Medieombudsmannen gör sedan en utredning där han bedömer om det var rätt eller inte att publicera uppgifterna. Om han anser att vi har gjort fel, ja, då får vi publicera ett uttalande och betala ett slags bötesbelopp. Det måste också vara den som är personligt utpekad som anmäler. Hur säkert är det att lämna tips? Ja, du kan vara helt trygg med att du kan vara anonym hos oss. Vi behöver oftast veta vem du är, men vi kommer aldrig någonsin att berätta det för någon, inte ens polisen. Det får vi inte. Om vi gör det, då riskerar journalisten att åka i fängelse. Rätten att vara anonym när man pratar med medier, det regleras i grundlagen. Och det här är heligt för alla journalister och det gäller såklart också här på Aftonbladet. Så du är varmt välkommen att höra av dig till oss med tips om saker vi ska granska. Vi är vana vid att hantera även väldigt känsliga uppgifter. Så, mejla oss på tipsa.aftonbladet.se.